Det låter som det. Aha, det är så blått. Hej. Är det någon som tittar? Kan det vara Ola? Hör du vad jag säger? Det blir en liten rolig stream idag. Testing, 1, 2, 3. Hörs det bra? Det hörs säkert jättebra. Aldrig spelat det här innan. Det ska bli intressant. Faktiskt. Twitch-kanten ligger på 0 fortfarande. Hör du vad jag säger, Ola? Hörs det bra? Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Testing, 1, 2, 3. Ola, om du hör detta så får du ändra notifikationen till Witcher istället för Zelda. Skulle jag tro. Hör du mig? Hör du vad jag sa? Duktigt. Hallå. Jag tror vi får höja micken en aning. Det är möjligt att vi får höja micken lite kanske. Ja då, lät det bra. Jag hör dig. Du hör mig. Bra. Ska du höja micken lite? Möjligt att vi får höja micken lite kanske. Får det vara vilket läge den är inställd på att ta? Och det vet jag fan. Den ska ju vara, men den är inställd på stereo, va? Ja, det tror jag. Jo, precis. Och då ska den... den... Det måste vara bak och fram. Ja, för då ska den ju ta till höger och vänster. Och vänster, ja precis. Gött. Det är så roligt att höra sig själv. Ja, fast nu har du någon save på det. Ja, just det. Du får start new game. Okej. Så bara... Vi ska ta gameplay och kanske ta väck. Bara kolla. Hör du mig? Hörs det bra? Jag hör spelets musik också. Ganska bra. Vad är micken? Jaha, jag ser. Ska jag vara tyst? Jag ska bara se om... Hallå Eva. Hej Pella, förresten. Det verkar som spelets ljud kommer från micken. Ja. Säg spelet lite från tvn. Du behöver inte ha det så högt. Jag ska stänga av micken lite bara.
men har du kört det här innan då? Just det, du har något mitt spel. Ska jag sätta igång? Så. Välkomna. Välkommen. Ja. Tanken med detta är ju att jag och Gerry ska spela moderna klassiker. Och eftersom jag då själv har plöjt igenom Witcher 3 typ 3 gånger. Men Gerry bara har spelat en timme Witcher 3. Så är det ju perfekt att Gerry kommer att vara den som spelar. Och jag kommer att sitta här fnissande bredvid när Gerry gör fel. Jag gör inga fel. Aldrig någonsin. Och vi har ju laddat upp med massa så här, lite roliga saker. Vi har ju skaffat en streamdeck. Och det förtjänar vi en selfie för. Så bra. Så ja, du kan väl köra igång. Så. Ja. Fresh start eller? Ja. Ja, fresh start. Jag märkte det att vi behöver inte sitta så nära micken eller prata så högt för. Den tråkigt. Storyn sword. Vi tar Death March. Ja. Story and Sword i alla fall tycker jag. Ja, de är rätt bra att gå igenom. Jag tänkte ändå kanske Simulate Witcher 2 Save. Ja. Okej. Ja, Så vi har ut dina saves här då. helt okej. Raw. Är du lika excited som vi är? Kommer sitta där kameran hela tiden. Exakt vad jag tänkte säga. Du kommer sitta där och tick, tick, tick. Hälsa tillbaka. Peter Slav. Alltså jag tycker de här cinematicsarna är så jäkla bra. Nice. Suddenly brains. De är ju inte fula. Nej. När släpptes det här spelet? 2015? Ja, tror jag. 15 eller 16 där. Och det är ju CD Projekts Reds resa liksom från Witcher-serien upp till det här och nu Cyberpunk 2077 i samma bara. Jag har en känsla av att Geralt eller vad han nu kallas för letar. Det är lite sant som Gerry eller Gerry. Jag säger Geralt. Geralt of Rivia säger de ju i spel. Geralt of Rivia. Nej, hon... Jennifer är ju en sorceress. Och du är ju bara en lowly witcher. Så witcher, de kan bara kasta så kallad signs, vilket är lesser forms of magic. Medan hon är ju en sorceress. Ja, de är jävligt coola båda två. Fast hon är ju en sorceress, hon kan ju kasta magier och allt möjligt så här. Men Geralt är ju en witcher. Obviously. Så han dör. Så han kan lite så här allt möjligt. Han healar jäkligt fort. Han har ju lärt sig combat. Han ser i mörkret. Han tål gifter och massa sånt där liksom häftigt. Så. Den här låten förresten heter Geralt of Rivia. Hela soundtracket är Amazeballs. Amazeballs. Så han letar efter henne. Jag tycker att spelet är ju... Jag tycker det är så snyggt fortfarande.
Nu kör vi ju inte i 4K HDR liksom, i och med att vi streamade. Men det är ju snyggt ändå. Ja, det är fantastiskt snyggt. Ja. Okej. Jag vill varna våra yngre tittare just nu. Ooh! Okej. There will be bouteille. Creepy. Han kanske gillar sånt, jag vet inte riktigt. He's into that. Jag ser ut att njuta av det i alla fall. You know I don't find that amusing. Okej. Så där kan sorcerers göra. Geralt, It not so wasn't meant much. to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. Okej. Ja, du har på den där på din, va? Ja. Så ni som tittar, ni får jättegärna skriva i chatten så vi vet att ni är där så vi kan snacka med er också. See För you. vi sitter och kollar streamen och chatten samtidigt med pad. Och du kan inte se vem som kommer in och sånt, va? Eller? Nej. Nej. Så det är bara att skriva och säga hej. Ut här. Det var ju Jennifer, det är ju hon som han letar efter här i början. Okej, jag tänker tillbaka då, man tror. Ja, det får du snart se. Vad som händer. Det känns som att jag gör det. Jennifer är ju en av romance optionsarna eller optionerna i spelet. Okej. Mm. Egentligen så har du bara 2 romance options. Alltså så här, Ja. om du inte bara är ute efter bouteille. Och det är ju Jennifer då är en av dem. Ja. Vem den andra är för Markolusen. Och nu är det ju tutorial. Okej. Tja. Viktigt att du gör egna ljudeffekter också. Ja, man kan inte hoppa nu. Är det Witcher Sense jag har inne nu då? Då highlightar den vissa grejer. Så. Jag ska bara göra så att jag ska gå upp till andra datorn och skriva i lite kanaler att vi är live. Ja, absolut. Undergarments. Så ni får dras med ett tag. Så att vi får lite mer följare. See, I thought Ciri could stand to wait a little longer. It's uninstructive. Not to mention unreasonable. Kebabtallrik. Milsås. Nej, vit. Nej, mild. Jag ska jobba i natt. Jag har faktiskt köpt alkoholfri öl. Du tänker på allt du. Eller, ja, jag hade det hemma. Jaha, okej. Tack. I missed you a lot. And I missed you. But we'll have plenty of time to make up for that. Go and I train don't think with so, her. right? Then come back. It'll give me a Don't think chance to of put that. my face on. Of all the women I've known, you're the only one who does that before. You've known many. What's it matter? Only ever thought of you. Ah, you charmer. Liar. Ja, okej. Ska vi se om jag hittar någonting. Awesome. Ja, coolt. Jag kan gärna komma med lite tips och sånt i början här om det är något. Typ. Roligt man kan hitta. Oh, okay. You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Huh. What do I look like? A servant? Nästa till. Okej. Kolla, det finns inte något roligt att kolla på. Där.
gooseberries, of course. Geralt, stop fingering my toiletries. No, never. I will never stop fingering your toiletries. Forget I haven't said anything. Nothing but silver. Gold clashes with my complexion. You should know that. De som tittar här kommer ju inse att vi kommer inte klara av det här på en sittning. Så vi kommer nog köra det här ganska många gånger. Veckorna här. Okej. Achievement, you unlock the door. Du får inte springa på något sätt. Ja, coolt. Okej. Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. Och det är meningen att han ska börja låta som Snake från Metal Gear, eller? Lite så. Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too. Damn it. After taking notes on ghouls and al-ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling Ja, the välkommen pendulums, right? femte tittaren. Trevligt. Jag antar How att many ni times do we fyra have av to dem tell her? är så Don't tittare. train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her. Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that, if she's to become one of us. I'll see you below. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike. Aj, aj. Ha, snyggt. You're not in this circus. Pirouette. Wrong. Footwork. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions, unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know, and you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Ska jag vara elak eller snäll? Sorry's not good enough. You're gonna read That's ghouls not and good enough. al-ghouls in its entirety, appendices included. No, please. I'd rather clean the stables. End of discussion. Come on, we'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Of course. This a Witcher school or an elven bathhouse? Beat you to the bottom. Maybe if you fall.
Det är första gången jag spelar det här. What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your En timme steps. kanske när det kom ut. Siri, cut it out. Oops. Run into trouble? Should I turn back and help you? Så du kaxig lilla flicka. Det är fall damage på så kort. First! Na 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 na. Ja, det hade tur. Oops! Oj. Så, berätta gärna vem som är i Anything to say chatten. for yourself, Med de young som lady? tittar. I'm very sorry, Vilka Uncle är det som Vesemir. tittar? Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zeracania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. So you did the reading. Why not admit it right off? Never pounce on an advantage as soon as it appears. Wait till it stands to have maximum effect. Wise ass. Uncle Vesemir's words. Well, you're a quick study. Quick, but mischievous. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? I think you should review the fundamentals. Fundamentals. Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals, and Ciri's barely a novice. Är det nog jag som är novis här då? Draw your sword, Geralt! Kanske strength. Weapons and techniques. Okay. Quick cuts! 1, 2, 3! Strong strikes now. Give it all you got. Never lock your elbow when striking, young lady. Down! Position, Ciri. Footwork. Remember. Who's next? I'm training Ciri tomorrow. Ciri, see how Geralt holds his sword, its angle? How am I supposed to parry? Fighting a stupid Pretend now, live later. Riposte! Strike! Counter-strike! slice your jugular.
Aha. Now, young lady, to bring the day to a close, we'll go over a few witches' signs. Let's start with Gwen. Ciri, Gwen is sometimes called the Witch's Shield. Now watch carefully to see why. Just ignore, Geralt. I want to see sparks fly. Had enough? See? If not for the Gwen sign, I'd be aflame by now. Hard, Geralt. Come on. See that, Ciri? Hard will knock anyone or anything off. Time for Axie. Damn it. I hate this feeling. Axie can really muddle your mind. Erden now. Show her, Geralt. Yo. Jo. See this, Ciri? Couldn't move if I wanted to. Ja, lär mig lite basics. Throw a bomb. Don't worry, Ciri. Gwen will dampen the blow. Go! Flytta på logotypen lite grann. Ser Just lite... nu är den rakt i din hälft. Fine. Enough. Continue training at will. Lika mycket väg. Ja, han kan inte dö. Så jag bara leker. Du ska ju cheat your sword. Nej! Det är inte schysst. Det var en douche move. Jag har pratat för mig själv utan att folk har hört det. Eller vadå? You really showed him, kid. Ciri, get down here. Ja, heartbroken. A little she-devil. Soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Find that helmet? Ciri? I'll make sure to find every last blade for you. Jag var lite av en douchebag till han innan. Så. Jag kommer inte undan så att... Tydligen så hade hon ju läst hela boken ändå. What that? Tips är att vara snäll mot Ciri. Jaha. Jesus. Vesemir.
you. Call it. Ja, där är en sån grej att vill du ha bästa slutet i spelet Ja, så ska man så måste du vara schysst mot Siri och stötta henne. Och... Ska vi börja om? Jag tror denna dialogen i tutorialen spelar ingen roll i och med att du ändå kan skippa den. Ja. You all right? Men, Förhoppningsvis på det. Ja. men senare i spelet så... About? Take forever to explain. Jag bara tänkte att Dawn det är ungefär så some way jag off. skulle We varit got time. min dotter och hon skulle varit lika. Du hade tagit fram alla svärd. Du hade Ja, hemma så du precis. fått slipa dem. Slipa svärden. Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in the tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seems so real in my dream, though. Was she... Triss är ju den andra love Ja, interest. jag som kan då- tänka det. Man kan ju kategorisera upp dem som love interests och booty interests. Triss och Jennifer är ju love interests. Ja, okej. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. Har det gått I've en trained tid då? kids who were faster, stronger, but none had her character. Didn't end well, did it? Your dream. No. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream. Det blir rätt okej, va? Så att det inte täcker för mycket. Nej, jag tycker det ser jättebra ut. Jag vet inte om det täcker... Nej, det täcker inte dialogen heller. Så att, Ja, det... Alltså, That's the problem. lite. It Det was är inte så more. farligt. In the Man past, ska ju kunna se Ciri oss också, appeared in tänkte my dreams something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Jaha, okej. De gulmarkerar det, ja. Då går vi vidare. Be dawning soon. Time to go. Alltså där är så många sådana platser i det här spelet. Jag bara... Wait. Innan vi kommer dit. Show me. Men du vet ju själv, du har ju varit med när jag har spelat det. Ja, Framförallt du vet sådana grejer där jag... Didn't overlook anything. Där det är lite scary stuff och jag blir såhär That's what she skitnervös. thought. Meanwhile, Jag kommer ihåg där var någon grej i spelet där jag bara gick upp och frågade om Marie ville sitta bredvid mig när jag spelade. Varför jag var så jävla skraj. Det är bra att det finns lite sådana It does smell of lilac and gooseberries. Alltså sådana, de är häftiga men jag blir så jävla psyched. Ja, Alltså, visst. Du är så inne i det liksom. ja. Will it be near visiting? Ja, men jag är så jävla lättpsykad också. Det är därför jag inte spelar Nothing skräckspel. else to guide us. Alltså jag hade ju aldrig någonsin klarat av att spela What's this Resident Evil 7. I still Ja, have det the är- unicorn. Shit. Det tog mig nästan ett år att komma igenom. Ja. Ja just det, han läste ett brev från Jennifer. Och det hänvisar hon till en stuffed unicorn. Som jag tror det är andra spelet. Ja. Nej, eller första spelet eller någonting. Jag måste ta det. stuffed unicorn. Used it once or twice. In certain situations. Dude! The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? Det var när de hade pouchka. Förstår det. Trail's fresh, but it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Wait, hear that? I hear it. I smell it. Ghouls. Ooh, fight. Show the silver hand. That's indicated. Silver sword. Okay. Ja, så du gör inte damage på monster med ditt metallsvärd. Eller ja, jag menar ditt stålsvärd. Det är som om vi Devil May Cry fighten och nu så är jag lite sådär... Det är inte lika mycket hack and slash. Nej, precis. Du kan använda lite, okej nu säger inte jag att Devil May Cry saknar strategi men... Ja. Alltså, dit jag har kommit så... Adrenaline points, okej.
Kan man Of loota course, också? when armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up. Aha, okej. Så om vi på svårare svårighetsgrader så får du tillbaka hälsa. Din häst heter ju Roach. Alla hans hästar heter Roach här alltså. Ja, har han redan berättat det? Ja, du har sagt det. Ja, just det. Det är ganska bra ändå. Liksom, ha en koll på vad hans häst heter när man byter häst. Liksom. Alltså det här spelet är ju brutalt snyggt tycker jag på PS4. Och det är att det flyter så bra. Speciellt om man kör Pro. Det är 60 FPS som inte annat. Okej, Roach. Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Because you can brew potions from their blood? No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics. Did he know they eat the living as well? No, really upset him too. His theory collapsed. Okej. War is not exactly going our way. We have a side. The Northern Realms. Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Edirn are no more. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. That's what keeps us going. Ja, det är inte Red Dead Redemption, Red Dead 2. Slow now. Whoa. Kan man ju trycka på en knapp så att hästen följer vägen hela tiden. Så Ja. att man rider själv. None of that här. Det finns inget sånt här. Nej, precis. Man måste vara med hela tiden. Det looks like Has it gone? Yeah. Come out. Ola, typ 90% av alla killar i det här spelet har pottfrisyr. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. You'd like a reward, I suppose. Här är också så här om du vill vara good guy eller du vill vara liksom där. Det här valet kommer du få många om du vill liksom suga ut dem på mer pengar eller... Vill jag göra? Ja, jag brukar vara good guy. You don't owe us anything. Ja, det är Ola. You were in need. We helped. And they call witches heartless. Say they won't lift a finger without pay. They also say mice are born of rotting straw. Back to the trail. Like I said, leads to the main road and ends there. Mud. You seek someone? Yes, a woman. Medium height, long black hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there. Besides, the innkeep's my cousin. Tell her Bram sent you. She'll treat you like family. Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. But sure, could use a good rye. Nice and cool, you know, straight from a cellar. Let's go. Greetings.
Retails. Ja, så väl vara för lite inne på det. Come on, Roach. So, a griffin this close to the village? Strange. My thoughts exactly. In the forest or the mountain shore, but here, near the main road. Maybe Finns it's det the viss war. Ola? Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. Drives monsters crazy sometimes. Okej. Men, too. We need to watch ourselves in White Orchard. And we should leave as soon as we learn it. Ja, okej. Ditt spel huggade sig. Eller? Ja, okej, jag förstår. Eller mitt spel. Så jäkla snyggt. Verkligen överträffa sig framme. What? Take that down before there's trouble. That is your coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now. My arse it is. Witches? I'll not drink with Weaverlost freaks. Excuse me? Beg your pardon for those thugs. No need. We're used to it. Folk are jumpy around here. Armies just passed through. Now a Vi kan hålla griffin's igenom prowling det. about. Jag har som sagt inte spelat. Already had the pleasure. Ran into your kinsman, Bram. Bram? How is he? Alive. Sends his regards. Master Witches. Food and drink on the house. What can I get you? Options, okej. There a contract on that griffin? Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the Lord for help. Now the aldermen don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the Lord. So no contract. Shame. We might have done something, but not for free. Pretty busy place you got. Nations on the move. Some search for kin, others just want to get out of the way of the armies. They all need food. Att det är sån här tradition att varje gång du streamar nu så kommer jag ta mat under Good for streamen your också. trade. Vad heter det? Bokthai eller någonting. Best to know peace again. Times like these, you never know what tomorrow will bring. Vad sa du? Mockbaj eller vad heter Är det? det sådana streams där de sitter och käkar eller? Ja. Fast vi är ju inte koreaner. Show me what you got behind the counter. Plus att vi inte är söta tjejer. Så brukar ju vara någon som sitter. Ja, just sitter och käkar. Fast vi är söta nog ändå. Ja. Okej, så det är shoppen. Ja, jag får kolla här lite. Åh nej. Gwent. Ingenting jag behöver här nu kanske. Looking for a woman. Raven-haired, violet eyes, dresses in black and white. Riding in from Willoughby. And,
Strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget. Fan vad säkert att din häst inte är regenade mana. Plenty of travellers about though. Folks from all over. Might be worth your while to ask after her. Thanks for everything. Okay. Thanks for everything. Goodbye and thank you for the fish. Livtankar till galaxen. Det är vad delfinerna säger när de lämnar jorden innan planeten förstörs. Help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Mm-hmm. Just remember, we'd rather not draw any attention. Black One's been out measuring the fields. I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Ha! Coolt. Talk now. These are not the droids you're looking for. Raven-haired woman dressed in black and white. Cool. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! And I'll take your tongue if you don't shut up. Tänkte precis säga det kommer... Jag kunde sagt det innan, men jag tänker... Se vad du gör. Kanske skulle frågat först. Ja, det gjorde väl ingenting. Nej, ingen har dött än så länge. Så man ska vara försiktig med sådana saker med vittnen och sånt också kanske. Ja, hon snackar över ord. There are 4 factions. 4? What a waste of time. The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia. Witcher, with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not. Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Poppycock. Horsewoman of war. What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Not a place I'd ever expect to find a scholar. Taking Alltså your jag är friend sån, jag war. måste lyssna på all dialog innan jag går vidare. Tired of life. Ja. I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old toads can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. God kväll, Asok. Och läget? Tjena. Take my advice. Go back to your books while you can. Sup boys, han är typ 1 timme in i streamen och Ola käkar redan. Wink wink. Kan du fethaja Geeky Pearler? Why would you do that? Me? A neutral civilian? Jag vet inte när du brukar äta middag, men... Come again? Klockan är ju faktiskt 6:30. He'll kill you for your boots. Hur är läget med er då? War reached Novigrad yet? Nope, but it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad. We Lite know how to blir fight. mörbultade går om jujutsare. The scholars especially. Var det för att du var och tränade jujutsu eller var det någon annan? Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Gotta go. So long. A moment, Witcher. You strike me Var as det kanske så att det var lite... Are you familiar with Gwen? No, and I don't have time to learn.
But the rules are quite simple. Come, let's play. Så bra. Jag vill nog inte spela Gwent, va? No thanks. Got some other things on my mind. Shame. I'd ask the locals, but since they can't count to 10, the rules are a complete Jaha. mystery. De var på träning och så kör well, massa missions som gick I'm here if you lite change sådär. your mind. Jaha, okej. Fan vad gött gick. 3 dagars arbetsvecka och sen Manchester. Fotboll eller? Trist att det gick sådär på träningen. Looking for a woman. Hoppas det läker. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Kom ihåg One han. smells of lilac and gooseberries, dresses in black Allt jag and säger. white. Okej. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Okej. Fine, I'll have a drink. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Det är ganska svårt att inte komma ihåg honom. Han har en intressant smile. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up Vi against får ju spela sen när jag käkar. unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. It's a Geralt of Ingenting Rivia som inte lite himself, tigerbalsam löser. the Butcher of Blaviken. Så här, löser allt. Jag är lite öm Recognize me i from låret. Master Tigerbalsam. Dandelion's ballads too. Jag är förkyld. Ja, Tigerbalsam. stukat foten. Tigerbalsam. Men jag förkyld. Tigerbalsam. Ögoninfektion. Tigerbalsam. Aj. What do you do? Who are you? A mangy vagrant. Gaunt to Rodim, at your service. Vagrant. That a profession now? Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Funkar inte det så Master drar man på Mirror, lite or the Linux. Man of Glass. Är det hästliniment eller vad är Linux för någonting? You seen Yennefer? Deepest apologies, but Vi I ska till must Manchester ask, för att fotboll. is this about love? Hade jag själv gillat fotboll så hade jag sagt woo. Ja, fast åka iväg. Se det live är ju... Fast jag kan tänka mig att roligt. Geekys reaktion är väl kanske lite så här. Jag kommer alltid skratta. Of course it's about love. What? Guessed it. What's love It's love. got to do with I it? knew it at once. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. And the Det ska göra ont att läka. the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Okej, jag har fått skriva. Skattkista. Vänta nu. Jaha, det är stash. Okej. I sense trouble a brewing. Linux är som tigerbalsam fast grövre. Aj, aj, aj. Then fuck off. Don't want your kind here. I want to fight. Better round up someone else to help. 3 of you don't stand a chance against me. What? I could fuck you up by myself. If I had a bag over my head and my hands tied behind... Actually, no, not even that. Chet, Lesh, Badass. back off. I'll teach this vagrant a lesson. Man on freak.
Förr i tiden när jag tränade och sånt, vilket ni kanske ser på mig över 100 år sedan, så använde jag också hästlinjen. Will you rise across with me? It's Dervan now. D-E-R-V-A-N. Not Goidemar. What do you mean? I know when they named you for Patsy. Ja, jag kanske ska ta hästen också. Jag antar att det är prickigt på kartan i vilken slag. So that's how you... Alltså den här. På tavlan kan det finnas kontrakt. Och kontrakt ger loot och XP. Looking to borrow plow. Kan vi ta det ut? Points of interest. What do you say? Who told you that? Jetty. Festing! What happened Det here? är första sån här spooky. Oh, got a wee bit chilly the night, so I set fire to my forge. Got it nice and roaring. Roasted some wieners. What do you think happened, dimwit? Some bugger set alight me workshop. Oh no. I've lost everything. Everything! Sorry. Så jag vill ju vara badass, men Hold ändå down the samtidigt village. går Lived alltid here ner half till a att vara century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the Black Ones came. Ungefär som när man ska spela Mass Effect. Bara, Den här ska gå Renegade. största grej. Parons. Nilfgaardians don't pay me a bloody copper. Just give me supplies and orders. The humans can't fathom that. They think I'm getting rich off their misfortune. That I sleep on a pile of gold like a ploughing dragon. They've stopped talking to me. Spit when I pass. And now this. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse, so that he gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut. Went out to see if I could find any tracks. I found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Good luck. I Witcher 3 så är det ju olika skolor också. School of the Cat, School of the Bear, School of the Viper och alla de har lite olika combat-sätt. Ja, det är typ skill trees, eller? Nej. Men det är lite mer lore-mässigt. Ja. What do I got to do to get me a sword like that? Eller han kanske har lite olika fightings i samma men du är ju bara Geralt. Mm. Jag badass. Det var fullt. Så jag visste att det var nu ska jag inte Jag trodde att jag satt och tittade live. Och så satt jag och tittade typ 5 minuter tillbaka. Blueprints. A man's. Large. Haha, jag är typ alltid ond. Fast i Red Dead Redemption 2 är jag rätt god. Stinks of piss. And vodka. Det är ju lite sådär motsägelsefullt egentligen. Man spelar ju en bandit i Red Dead. Jo, men det är... Jag säger som Zangief i Wreck-It Ralph. Just because you're bad guy doesn't mean you're bad guy. Took off his boots and went in the water. Probably wanted to cover his Det bästa är ju trail. sen när Satan instämmer. Just det. Jaha, nu kommer jag inte vidare här. Så jag inte...
Yes. Du får köra på dina Witcher-prinsess. Ja, det är bra. Varför jag såg de här. Men vilket håll leder de åt då? Får du kolla. Damn, Så dear. troligtvis så vi kan ju in under där. Där är en chest. Fishing net, det kanske du kan skita i. Kolla minimappen. Should we draw it or not? Gotta make soup out of something. But Tosley said he's not. Something jumped out of the rushes. Drowners. But he managed to escape. Raffle. Tyvärr så har vi ingen Something chips på jumped sig out of the ikväll. rushes. Drowners. But he managed to escape. What happened to your mug? Smith's boy. Lad was missing one day, so Fred snagged a witchman that was hunting nearby. Ugly bastard. Jaha. Hade upptäckt att jag stod med någonting. Ja. Run! I'm running. Visst, det var efter det. Du kan ju göra så att du trackar den posten du är inne i. Selke, är du besviken att vi inte har några chips på sig? Alltså jag har inte gjort något. Du slutar skrika. Till och med gås Bleeding, ifrån but mig. not badly. Surface wound. Tracks lead back to the village. Trail ends here, but I'll recognize him by his wounds. Fresh. Drowner claw marks. It's gotta be him. Nasty wound. Run into a drowner? What the fuck do you care? Whoa. Our arsonist's a charmer, too. Come on. Smith wants to talk to you. Why not talk to a non-human? Sons of bitches all, and dwarves are the worst. Greedy little magpies do anything for gold, they will. They forge the blades the black ones put to our throats. Am I not right? Listen, we can work this out man to man. I give you gold, you don't turn me in. My mum died a while back and I sold her tools. I've spent some, but what's left is yours. I don't think so. Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me. And I'll beat your fucking mug to a pulp! Calm down. Now follow me. Ja, efter mig. Fredrik är besviken på oss. Alltså, Selke. Apologize. Tyvärr. Deras skrik låter som följarna skrik i gudaspelet Black and White. Black and White, det var fan inte igår man spelade det. Looking for trouble. Bra spel dock. Det var ju på den tiden innan Peter Molyneux blev helt bonkers. Your grand told me about a Smith's boy. Lad was missing one day, so Fred snagged a witchman that was hunting nearby. Started poaching master. And ran back.
It's Durban now. D-E-R-V-A-N. Nej, så jag måste vänta på honom nu. Japp. Dude. Come on. What kind of name is that anyway? Durban. Nilfgaard. My gran was from Nazaire. Patooey. Escort quest i detta är annars ganska okej för. Börjar du springa så börjar NPC:n springa också. Not bloody likely. Förutom när de då är stupfulla. Precis. Shit in a blowhole. Oh, come on, dude. Black and White. Jag tror jag spelade sist typ 2001 eller någonting. Jag körde 2 väldigt mycket. Riktigt roligt. Jag valde alltid kossan som Freak. Dude, who you calling a freak? Sluta med alla. We'll eat myrtle grass during the hungry gap. They've taken all our grain. Gött att namn är en napp. Yes. Up and at him. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Nap? You? I knew your mum for years. Charged her nary a copper. This is how you repay me. I've had enough. Hey, soldier. A minute of your time, please. No! Willis, I beg you. I was drunk. Didn't know what I was doing. I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered. Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. Aye, kom igen. No trial needed here. Just a tree. Well done, Gary. Villagers love you now. Villagers will really love you now. Well, no, I don't give a flying fuck about them. You know, I hated the black ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. And I managed to save some things from the fire. Anvil still holds, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price. Hey, you should give it to me for free. A return customer. Welcome. What can I do for you this time? I'd like you to forge something for me. Aha, Du kan inte forge någonting. Ja, du klarar ju. Material, va? Black and White 1 funkar inte i Windows 10. Kanske inte en jättechock. Så, Yep. så kan du käka. Food. Här är ju, du ser ju, han är Wheatstone här. Aha. Okej. Det funkar lite bättre nu. Du får ett vapen, eller? Det funkar lite bättre. Kan svinga den så jäkla mycket fortare. Precis. Nej, man gör lite mer skada. Ja. What do you say? Who told you that? Jetty. Now listen carefully. I got to see that right. Alltid bra med sidequests. Levlar man som vanligt eller är det något man ska lägga upp här? Lad went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting nearby. Ja, They bra. hunted him off. Snäppar med. Ja, du... Twisting and squirming, so wham bam, they Man levlar ju upp, men man får ganska dåligt med XP genom att bara döda mobs. Så bästa sättet att levla upp är ju att göra quests och contracts liksom. Men det är ju där man spenderar ju så jäkla mycket tid i det här spelet på sidequests. Som man då liksom håller på med den här speltiden.
2020. Ja, något sånt. Beror på hur ofta vi spelar. Om vi får till en sån här riktigt spelmaraton någon helg så att vi kan spela en hel... just det, och hoppa här nu. Ja, det kan man. Faster. Tror du någons annans fester? Nej. Eller gjorde jag det? Jag har en känsla. Come on. Ugly bastard. Aha. Det blev dålig stämning bara för att jag hade upp svärdet lite för mycket. Spring upp i bilen. Vakterna är så sjukt känsliga. Nu hoppar jag har glömt bort det. Vilken knapp är det man hoppar på vanligtvis? Är det? Är det den man springer med? Du sa ju krysset, du är helt förvirrad. Jag menar flicka. Ja! Obviously. Ja, just det. Det är bara... Det är så här, bra. Just det, man måste hitta den bron och ta sig över där. Ta han upp. Är det detta svärd? Automatiskt eller? Ja. Har ni tagit häxan eller var det vid brunnen? Det minns jag. Det är den du har visat mig. Ja, det är ju ingen häxa utan det är ju... hon är ju en... vad heter de? Moonwraith. Men jag tänkte... sitter upp i det här, men... Jag tänkte att Gerry skulle få göra det questet när han kommer tillbaka. Ja. Do that often? Talk to your dog? It's my brother's, Bastion's. But guess he's mine now. See, Bastion fought the Black Ones in a battle just outside the village. Haven't had word of him since. I told him, do like I did, lose a finger or two so they won't recruit you. Too damn afeard he was. I'd walk the battlefield if I were you. I did. Sea of corpses. And corpsers, feeding. Someone told me they were feared of fire, so I took a torch and tried to chase them off. Horse shite, I tell you. Would have ended up eaten alive if it weren't for Hussar here. Listen, guessing you carry those swords for morning show. Come with me, keep the ghouls off. Help me find Bastion and I'll pay you well. Fine, I'll help you. Just been a few days since the battle. Ja, hon är inte jättesvår. Tricket är ju att använda... Tror det där är ju en sign som gör att hon fastnar. Så man snabbt kan döda henne. Men som du säger är hon nog rätt seg på level 1 eller 2. Mechos, de är...
Ser man lite Drowner Brain. Drowners heter de, ja. Neckers och några andra. Loot! Här är loot! Streammaker kommer bli herranvändare. Försöker titta i streamen hur lång delay det är, men... Ja just det, jag har inte fightat färdigt i streamen än. Där hängde det sig av någon anledning. Ja, där är det fan. Oj, vad jag fightas i streamen. Jag laggar av någon anledning. Laggar det fel, ni som kollar. Ja, jag tror jag laggar. Jag är rätt säker att jag gjorde det. Ja, jag gjorde det inte. Det var bra att du sa till. Ja, men den kommer upp i streamen. Run! Ja, just det. Jag kanske ska vi se vad jag har för grejer. Ja. Fuck sake. Sluta! Ah! Så, tack. Plus 3 armor, så är det klart vi tar på oss dem. Plus 3 damage. Ja, men. Fast det är ju ett steel sword, så det är ju bra. Ja. Det borde inte lagga, för jag är rätt säker på att vi kör i 720p. Han nämnde någonting. Man kan ju så här, man kan ju meditera lite grann. Och så får man upp livet. Har man otur bara så blir man ju attackerad medan man mediterar. Du ser att nu fick jag ju upp livet. Jag tar en del man ska göra för att få tid att gå också. Vissa quester och sånt bara för att kvällen. Ja. Det är vissa varelser som bara kommer upp på kvällen. Typ New Raves och sånt. Det är ett monsternest. Men jag vet inte om jag har några bomber så att jag kan spränga det. Nej, har jag inte. Ja just det, här är mina olika signs. Queenie Protection. Yrden i Magicrap, jättebra mot Moonbraves och sånt. Ja. Ard och Puttad är jättebra med flygande saker. Axie är ju den du vet... These are not the droids we're looking for. Den är skitbra att levla. För du kan använda den i konversationer sen. Och det är rätt många konversationer. Där är olika svårighetsgrader på de här övertalningarna. När du har maxat den så kan du typ alltid använda den. Okej. Vad har du på dig nu? Axie. You're here, good. Bastion... His body must be here somewhere. Among countless others. Want to examine them one by one? Could take a while. You needn't fret. The recruits from White Orchard painted a small flower on their shields so as to be able to spot each other in battle. There was just a few of them. We look for the flowers, we'll find Bastion quick. No offense, but many a soldier's dropped his shield. Especially if he was on the losing side. If we find the shield alone, Hassan will catch the scent and lead us to Bastion. Come on.
Sooner we get this done, the Come better. on. So many corpses, and the war's just started. Så bara jag helt missade. Ja. De är lite jobbiga de här för de goden kan regena. That him? No. Doesn't look anything like him. Man vill ju ha alla de här bloden och det för potions. Come on. Skin's burned off. Might be hard to tell, I know, but could this be him? Bastion was big, broad-shouldered. This one seems smaller, but maybe it's the fire did that. That him? No. Neighbour's son. He found him! Hussar's caught his scent! Come on! Springer vi dit. Det är fiender om man ser så. Jaha, okej. But there is more. My lieutenant demanded we defecate on command. Ballista bolts landing all around, and all he could say was, "A soldier with a full stomach will not step onto the battlefield." Now shit, that is an order. Can you believe it? The cretin. Stop! You're killing me, Ja, my ribs. tack för follow. Eller host var det. That needs a tourniquet. But first, want to explain what's going on here? Bastion! Is he... Has this Nilfgaardian captured you? No. He saved my life. I got a cut to my side, and then got hit in the head. Couldn't see anything. Rosinia found me as he crawled across the battlefield. His legs twisted. And so we were. A blind man leading a cripple. Found this place. I'm taking you home. We need to see to these wounds. I won't leave Rosinia. Alone he'll die. And he can't go back to his home. He's deserted. They'll hang him. And what if they find him with us? They'll hang us all, my Lyutia included. No, the Black and Stati. Yep. Ska vi vara... Bastion only made it with the Black One's help. Maybe you ought to show him Nordlings aren't as barbarous as Nilfgaardians make us out to be. Well, I could give him our pa's clothes, teach him to work the field. But that accent... Fine, I'll take him in. Fine. Thank you, Witcher. Your reward. And the gods protect you. Har du käkat upp? Ja. Ja, jag är bäst. Det är den jag ska göra.
2017 och du har spelat det här ganska många gånger nu. Du får den längst ner. Så, varsågod. Så, nu är jag tillbaka i chatten. Hallå alla! Vad sa obnoxious? Jag ska dit i bilen. Ja. Förslagsvis så tar du ju hästen. Come here och see. Roach. Let's go! Jag ska nog inte. Hästen hoppar inte såvida inte du kan hoppa. Det vill säga du kan inte hoppa effektivt med Roach. Han är för smart. Han är världens bästa Det är häst. inte så Red Dead 2 liksom. Nope, nu är det ut. Come on. Roach är världens smartaste häst. Let's go! Jag var tvungen att testa. Klart att det var. Jag hoppade. Du dismountar genom precis. Det här är lite sådana deserter camps. Och de har ju lite loot som du... När du möter humans så är det rätt nice att jobba med parry. Okay. Istället för att försöka dodga. Hej, de som skjuter mig. Ja. Who the freaking hell you shooting at me? Kolla minimappen. Dude! Och där du ser campfiren på minimappen. Där är treasure. Woo! Jättebra treasure. Not. Nu är du... De brukar alltid lota dem för antingen så har de vatten eller något sånt som ger liv. Jag skulle bara testa. 5-10 sekunders delay. Ja, det är rätt nice. Ja. Men jag vill... Go! Du ser plupparna på... Ja, jag måste ta det. Ja, du måste ju inte, men... men de leder dig rätt via den hyfsat säkra vägen. Let's go! Har vi levlat upp förresten eller är du level 1 fortfarande? Ja, okej. Du vet inte, jag har inte... Jo, du är level 1 fortfarande. Okej. Jag ska bara gå upp och säga godnatt till Elvi lite fort. Slower. Go faster. Go! Run, Roach. Magic. A place of power.
Du kan använda Mark, eller urden. Du kan göra damage på den så innan du trappar den med urden. Och så dodgar. Och så släng sidan. Så när den är inne i sidan nu kan du skala den. Och så dodgar. Och så fångar du den där inne igen. Man kan liksom plocka monster med högre om man är jävligt taktisk. Kanske inte. Du gick upp i level också. Vänta. Det förtjänar en self-5. Yeah! Jävla lut här. Måste ju spamma alla de här giffarna nu när streamdäcken att fungera. Du kan unlocka en ability point också. Ja, jag gjorde det. Har du redan lagt din ability point? Jag har inte lagt den. Ja. Jag fick någon... någon stenpelare eller någonting sånt. Som en place of power. Ja, precis. Och här har du ju dina olika. Ja. Och där har du ju combat, science, alkemi och så lite så här annat. Okej. Så det är här till exempel under dina science yrden. Är det den då? Nej. Är det axi? Ja. Bläddra ner. Jaha, okej. Och sen så kolla den. Nej. Den till. Den då? En till då. Nähä. Om du bläddrar, kolla den då. Ja, just det. Also increases the effectiveness of axi. Jaha, okej. Den levlar jag väldigt fort alltid. Kan jag lägga upp den där? Det är just bara för att då får man mer dialog och options. Place of power should draw from it. Let's go. Slow now. Move it. Move your ways.
Slow now. Whoa. Come on, Roach. Sådär, nu kan jag sätta mig igen. Heard of the Flyhead Brigade? Jag tror man kommer fria till dig. Shit. Tack. Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you. You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Captain Jag Peter måste skaffa en förlängningsUSB till så man kan ha streamdecken typ här. Fick jag inte ha nötterna där? Jo, jag tänkte bara jag skulle ta upp mina fötter så jag är inte så cool. Jaha. See, you can be nice. You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. Jag trodde du skulle gå den där... Go. Nej, jag följde quest med någon. Ja, jag vet inte vad det är. Men det kan vi göra i och för sig. Men nu står du som level 1 igen. Jag har inte gått upp i level. Jaha. Jag fick fast kit för det. Men då kan du nästan göra första questen här först. Innan du gör om. Ska jag lägga en story på Lukelands. Story? Jaha. Hallå, nu är streamen live. Jag och Gerry sitter och spelar Witcher 3. Säg hej Gerry. Hallå! Och där är Geralt. Kom in och kolla. Finns på twitch.tv/Woodland. Hej! Frågan var när du skrev innan. Ja. Du skrev Steam. Steam Zoom och sånt istället för stream. Oj. Det blir en Steam-stream. How much grain will your village give? Whatever you say. Hello. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier. You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. No shit, dude. Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher. That girl. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military seat. Jajamän, vi har streamdecken konfad. Vill du se lite gifs? So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it. Oh yes. Shall see what I can do. På tal om oh yes, kolla på webcamen nu. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there. Om fysiska attacker inte fungerar, vad ska man använda då? Jo. They only recognized them because they wore out.
Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? I'll need bait, a specific herb, buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn? Jag har konfat 6 olika giffar. Några dyker upp ner i webcamen och några dyker upp utanför. Hands up. Kill them. Nästan alla de är God of War exempel eller God of War versioner av kända memes. For example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Need more information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. Tamira and Mislav. Thanks. 7 tittare nu. Välkommen. Tja, tja. Eller, kanske inte ska ta det. Nej. Nope. Du ska inte låta allt du ser. Överallt. I want to. Eller meteorite or någonting som värdefullt för att kunna lutas. Däremot måste jag... På Drowner så är det rätt bra att få 2-3 slag. Sen hoppar man av tiden. Jag kommer dö. Kan man inte crafta sånt för att meditera? Tänker jag på något annat spel. Du tänker på det? Bro. What happened? Monsters from the swamp. Folks said the road was fraught with peril, but I wouldn't listen. Got my comeuppance now. Less moaning, more details. What happened, and how can I help? And remember, I don't work for free. Witcher's code and all.
Well, was on my way to the Black Ones to trade. Suddenly my horse got spooked, ran clear off the road. We hit a bump. I went flying and the horse and cart rolled on. Then I heard bubbling, neighing, slurping. Är ni i chatten passiva eller har chatten hängt sig hos mig? Devoured Asher, hooves and all. No doubt my goods are still on the cart, but I'm too afeard to go and see. Thought maybe you are most concerned about a little box. Bring it to me, I beg you. Fine, I'll go. Let you know if I find that box. Lurkat. Vad är det du spelar, Giki? Jag frös. Marvel Contest of Champions. Det här har fått rätt mycket reklam om på telefonen. Får ballisten gå, va? Den är rätt trevlig. Har lite så här lår och sånt också om man orkar sätta upp henne. Ja, där får man prick på. Bad time. Not at all. Hand me the beggar tickets. The red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Butai? Which is all I can hope to do for her. Okay. Griffin do that to her? Delina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? In wartime? Meeting a boy. The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my brews can do to help. Could try to help her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages. But? Witcher's potions aren't for humans. Ja, det kanske du har rätt i, Yes. A peaceful death soothed by your concoctions. If I give her Swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams. I understand. Do as you will. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Brygg Swallow. Bottom of the river, Det är where också the din channel's healing widest. potion. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars, something. Ah, so the Black One's looking out for our welfare. Doubt Emperor Mir cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man. There are no decent men in the army. They're only orders. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Butai! Ska inte stjäla saker. Kommer sluta med att göra 6 run. Så ligger med 100% hela spelet. Innan vi klarar spelet. Ett tips. Du kan plocka alla herbs runt om hennes hatt. Okej, men jag tänkte säga att vi inte stjäla saker. Så att vi kör. Här är det inga problem, bara plocka. Plock. Om du går in i menyn och trycker på padden i mitten. Under alkemi. Så går du ner. Typ. Potions.
Yes. Och så bläddrar du ner. Jaha, okej. Swallow. Och där ser du... Vad jag behöver. För du bläddrar till höger. Så höger igen. Stellandin behöver du. Så då kan du ju se om det finns runt hennes hus och plocka upp allt. Ja, det är ju en lång väg. Ja, jag har plockat upp det. Jag antar att det ska finnas här. Kan köpa av henne. Eller jag vet inte om du kan köpa just de ingredienserna. Men... Blåbal. Rolig namn på en växt. Yes? Got any herbs you're willing to sell? I'm sure I can find something. Där var den. Fem var det. Du kan ju fråga henne vad hennes story är också. Du som gillar dialog, tänkte jag. Japp. What's your story then? Får man experience också när man pratar? Eller? Nej. Det är Skyrim. Tell me something about yourself. What's your story? A sad one. Do you know the Temple of Melitele in Alanda? Do I know it? Can't remember how many times I've been there, how many times Mother Nenica stitched me up. We must have missed each other. I started to become a healer under Mother Nenica. I was but 18 when they took me in. An age at which teachings interest one far less than love. There was a boy, Goslav. He'd bear his chest to work. The novices couldn't keep their eyes off him, tripped over their own feet, dropped things. I left the temple for him. We passed a lovely summer together, and then he left. Neneke refused to take me back. My parents uttered not a word. Gave me a travel cloak and a small coin pouch. I struggled long to find a place where I'd feel safe, needed, until I finally arrived here. End of story. Got a potion for Lena. Swallow. First sign of spring. Symbol of rebirth. Fitting as names go. We'll see. Like I said, could harm her. Deeply. Works on me immediately. But I have a faster metabolism. Effects won't appear in her case for a few days. Why'd you choose this in the end? Decided it was better than doing nothing. I like you, Witcher. Here. A small gift. For giving a damn. Vad fick jag? Da. Det blir level 2. Nice! Tog bara 2 timmar. Vi ser. Ability to activated. Måste jag sätta ut den där också där till höger? I see.
Oj. Fast i en buske. Yes. Anyone home? Must be out hunting. Jag skickade precis sms till min brorson att han skulle titta in. Fresh. Och så kom han på att han kanske ska titta på sådana här spel. Han är 12. Kanske lite tidigt. Ja, jag tänkte det också. Nej, kolla inte. Stäng ner streamen. Nu! You, Mislav. Hear that? Wolf. Wolves? No. Wild dogs. Yes. More dangerous than wolves. Dogs more dangerous than wolves? Don't think so. It's the truth. Know why? No, but I guess you're about to tell me. Wolves hunt to fill their bellies. Wild dogs kill for sport. Just like humans. Aye. They've learned much from us. Why not cruelty too? I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. Mm-hmm. I'll show you, sure. But, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Sure. Ola Gerry strikes not again. going anywhere. Yes. No. Dogs might, though. So step careful now. Come on. These dogs been a problem for a while now. Since the war started, soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. A dog, a kick in passing, no more. How you like that silver? Damn it. Why not? Dog meat. Fallout. Ja, precis. Ja, det är ju lite grafiskt det här spelet. You know him? We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before. Well, a long time ago. Sorry. Hope you weren't close. No, not at all. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Griffin, know anything about it? Oh, not much. Not my kind of game. You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you care. I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. Ja, du har rätt. Alltså, de sprintar när jag sprintar. Japp. Det är ju svinbra. Så många spel som inte gör det. Ja, precis. Där NPCerna liksom han lunkar lite slättfram. Lite som han fyller till början. 'Twas here. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to... Watch out for yourself now. I'll be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now.
Jag får söka här först. Ground's black, saturated with blood. Du kan equippa din swallow om du gjorde. Alltså jag var ju inte hemma. Eller? Nej. Det fina med potion är att när du en gång craftat dem så har du dem. Och varje gång du mediterar så fylls de på med hjälp av starksprit som du har i ditt inventory. Så jag behöver bara crafta sakerna en gång. Liksom. Ja. Men du måste se till att ha starksprit i ditt inventory. Annars så rechargar de inte. Då måste jag köpa det med andra ord. Starksprit. The Guardians were celebrating. Griffin interrupted them. These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians probably. Ja, det var de Nilfgaardians som dog. Okej. Ja, fast du ser det gula. Det är det området du ska röra dig nu. Jag har fortfarande inte kvar, inte den... trash. Vad var mer? Linnen behöver du när du ska crafta armor. Griffin's nest. What remains of it at least. Corpse is a couple of weeks old. Still alive when the Griffin brought him here. Took a long time dying. Men nu dör ju. Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other Griffin must be a male. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. Thick shaft, dense barbs. A royal griffin. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Oh. Sweet. Du har redan placerat ut en av poängen. Ja. Ja, du har satt 2 poäng nu redan. Japp. Då kan du levela lite combat eller något sånt nu. Okej, Just det, där är ju vissa grejer där som är rätt nice. Den är nice. Vad är tärret till det livet då? Japp. Tror jag behöver den har jag allt. Så, då har du rätt mycket mer liv. Ja, jag har någon chans att börja nu. Nu när det är level 3 så skulle jag gå och ta den Ghost in the Well eller vad den heter.
Slow. Devil by the way. Whoa. Bara 10. I think those plums are wreaking havoc on the gut. Greetings, good man. Having trouble with your well? That's what I read. Aye. 'Tis haunted. Has been for a good 20 years. 20? So why'd you put out a notice just now? 'Cause earlier on we drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle it's turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Felt dreadful ill, can't keep nothing down. She grows worse by the day. Herbalist claims you fight a fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am I to get that if not from the well? But first, the ghost's got to be driven away. And it don't let any man near. This ghost. Describe it for me. Well, it's awful frightening. Awful. I meant, what does it look like? It looks like a woman, but fresh from the grave. Wears a dirty dress, all rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering. Some wraith. Or maybe an alp. If you don't wallop it, master, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me daughter. I feel for you, but this is my job, so let's talk about my pay. Something not right with the coin. Nu i början så kan du öka på din rival lite, kanske typ 5-10 guld. Ja, okej. Här i och för sig maxar 29 så att bara lite, pyttelite. That settles it then. Fine, I'll help. Where's this well? In Havel, a settlement on the heights. It's abandoned now, no one ventures there on account of the ghost being about. Drive it off. Så nu ska du använda yrden. Precis, som är på den här Wraithen. Ja. Fast den här Wraithen är lättare jämfört med den. Jaha, så jag mötte svårare Wraith. Ja, den du mötte innan var ju level 7. Den är level 2. Pisk. För sig säger ju detta typ en miniboss. Fast den har inga riktiga attacker och den attackmönstret påminner mycket om den du besegrade innan. Det måste vara dodga helt enkelt. Ja, och så fångar den i trappen. Ja, precis. Och när den är i trappen så bara... Ett tips. Meditera. Och så meditera tills det blir... Ja, och så meditera tills det blir morgon. Typ 9 AM eller någonting. Yes. Jaha, fick jag rider på hästen. Det är 6 månader. Ja, så 8-9 månader. Så. Yes. Nej, det är alltid bara att gå in på dagtid för då ska inte ghosten komma fram. Det är så meningen. Ja, du måste frammana den genom och undersöka. The infamous well. Strange, no sign of a ghost. Maybe it only shows at a certain time of day. Grass around the well scorched. Bodies dried to a crisp. Signs of burns.
All signs point to a Noonwraith. Gå till brunnen. Till kvällen. Jag får med dig en sak du kan undersöka. Noonwraith won't stray too far from the well. Kanske är det fel. Börja undersöka husen. Svårt att veta vad man ska sälja och inte sen. Läs den direkt. Might be useful. Så RT. Där har du flera grejer du kan läsa. Efter du läst den så brukar Geralt summera det. Aha, okay. Om det är någon viktig information så brukar han säga det högt. Så jag behöver inte läsa allting. Nej. Black Magic Ball. Fler hus du får undersöka. Massa loot. Alkohol är till exempel en alkohol. Så nu har du så att du kan... Jag gjorde en innan också. Väldigt till. Jag har 3 stycken. Jag tänkte med hjälp av alkoholen du plockar upp där så kan du... Du kan blåsa ner det där. Hard. Haja. Jag tänkte att jag skulle göra en swallow till eller? Nej, men det är bra att ha alkohol när du ska återställa dina... Ja, okej. Precis. Jag var inte så mycket kolla på något hus. Kolla repet. För man det är något man ska kolla på vid bron eller vid brunnen som jag inte glömmer bort. Ingenting som är rött. Jag har kollat allt som är gult. Ska jag vänta till kvällen? Nej, gå in och kolla husen igen. Man ska se på minimappen om det är någonting. För om du ska hitta en not eller någonting. Something's tied the Noonwraith to this place. An object. Something she needs before she'll leave this world. Ja, just det. Du var tvungen att titta på den i... A man, stabbed with a knife, died on the spot. Animals fed on his body, picked his skeleton clean. More blood stains over there. But it's not his blood. Palm
Footprints in blood. Small hands. A woman's. Someone dragged her out. She was wounded. Fought for her life. No body in sight, but might still find some tracks. Under the right conditions, bloodstains can remain visible for decades. Another print by the well. Yes. Den ville ta sig in i husen också. Du kan... Jag tar den nästa först. Bloodstains. Almost faded. But the line's taut. Something's not right. A corpse, hanged by the bucket rope. Oh. Woman the journal belonged to. Must be. Black Magic Doll. De hängde henne. Wide pelvis, small jaw. A woman. Around 30, judging by the teeth. Left arm's missing. Need to cremate the remains. Gotta find the object that binds her to this place before I do, though. Was she wearing the bracelet from her husband? Might be why her arm fell off. Gotta jump down there. Hope I don't break my legs. Okej. Det är vatten där nere. Så. Oj. Ska du vika ner under vattnet? Det är en cykel på det. Ja, fortsätt. Så. Ha, okej. Där var den vita kanten. Jaha, det är markerat på det sättet. Det måste ju vara någonting. Jo, det. Lucky not to come up empty-handed. A bracelet with an inscription. To Claire, from Volker. Bracelet must have belonged to the woman in the well. Lovely craftsmanship, but I'll have to burn it with the body to get rid of the noon wraith for good. Better do it near the well. Jag gillar hans monologer. Ja, men det är så sjukt bra gjort liksom. Ja, precis. Puffballs är bra för med dem kan du bygga bomber och sånt. Ja, jag tror det är så. Du ska simma ner där. Och så. Du kommer ingenstans och du går på samma ställe hela tiden. Vänster. Titta på minimappen. Jag var i en cirkel där så då får jag... Checks minimap. Ja, det är ju potions och sånt som hjälper dig att andas längre under vatten och sånt. Ja, jag tänkte nästan på det. Du är tillbaka på samma ställe, va? Kollar inte det bra? Jo, det hade jag kommit till. Det är kartan som ska med. Ja, okej. På kartan ser du att det är en röd pil uppåt. Ja, men jag ska se ju... Du ska dit above. Swim, Gary, swim. I am swimming, I don't. Swim more. More. I see the light.
this fight. Ja, Brew some wraith oil. Ja, Drink some precis. Det ser potions. de i ovanför nedanför. Som man sa nu, att du kan ju prepare för den här fighten genom att brygga lite olja. Som du går in i alkemi. Så under oils. Oils? Så har du... Det är den jag kolla ska ha. cursed oil. Ja, i och för sig. Det är en spektra. Och då har du inte... Ja, fast jag tror... Ja, det är nog spektra. Tog upp. Du kan brygga necrophage oil. Inte för att det kommer hjälpa i denna fighten, men oil är sånt att när du en gång har bryggt dem så behöver du aldrig brygga dem igen. Så det kan vi lika gärna vet för vägen. Men du kan ju savea. Det gör du med startknappen. Eller förlåt, options. Den var då? Nej, den är det. Ja. De rankas efter tid. Ja, precis. Så. Men som sagt, du använder ju bara yrden. På andra sidan wellen. Göra kroppen så... Burn the body. And the bracelet. Igni. Ja. Gullig va? Vacker. Hey, I think it worked. Du ser att den drainar liv från dig. Moonrays har det attackpatten när du tappar viss liv. Så gör den där. Och då måste du ta racen som är omkring. Annars så drainar den liv från dig. Så. Take a trophy. Mutadens kan du då sätta i slotten till vänster. Jaha, okej. Så där är ju vissa kombinationer då. Ja. Dags för spöket. Precis. Och spöket är borta. Du ser att det är plus 50 vitality. Då är det vissa till exempel som är röda mutagens. Så om du har röda grejer där då och kopplar en röd mutagen till den så får du extra bonus. Jaha, okej. Men nu har du ju inte någon synergi du behöver tänka på, utan du kan ju bara equippa den liksom. Ja. Nu går det igenom det jag precis sa. Det här att du kan få bonus här. Ja. I see. Så om jag sätter dit en grön skill nu där så får du bonus. Oho! Zombie-varor. Det var inte så lätt på level 1. Visste inte att man kunde använda den signen heller. Haha. Nej, den signen underlättar väldigt. En del, ja. Tydligen. Det är dit jag ska då. Yep. Jag måste gå till dem, va? Jag kan inte... Ja. Jag tror du åkte till en fast travel-punkt som är ungefär lika långt borta som ja, du var just nu. Oj, jäklar vad snabbt de laddar.
He said he'd not give his dog this water. Not with so many corpses rotting in it. Sure to be poison. Run, Roach. Det var ett så här rolig grej man kunde göra i detta spelet. Eller man kan göra det fortfarande. Man kan döda kor för att få XP eller något sånt där, eller vad det var. Okay. Bara det att spelet känner av när du abusar detta. Så vad CD Projekt Red gjorde att istället för att ta bort funktionen där du då kan slakta kor och sånt för rewards. Så gjorde de att när du dödar tillräckligt många kor så kommer en jättestor monster och slår ihjäl dig. Så det är typ nästan omöjligt att klara. Bara det att skulle du då klara av att besegra den så kommer en till. Oj, shit. Så de bara fortsätter att komma. Fan vad roligt. Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove it away. I just hope every unburied wretch don't start haunting us. Well, that battlefield's gonna cause us a heap of trouble. If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Volker, names ring a bell? I don't know him. Though I did hear our herbalist Tamira mention a Claire once. Same one, maybe? Your reward, Master Witcher. The gold I'd hid away for Mandy's dowry. Without you, she'd never have lived to wed. Now, there's hope for it, at least. Kan ju... Never marry. You keep the coin from Jag ska fan göra en speciell gift till det nästa gång som heter såhär Good Guy Guy. Thank you, Master Witcher. Ska jag ta en Good Guy Greg och så ska jag photoshoppa in ditt ansikte. I can't let you go empty-handed. Take this at least. For luck. Jag fick någonting i alla fall. Det är tyst. Amethyst. Jag måste prova. Så du får. Man kan gå och prata med en herbalist. Talk to the herbalist. Peter, hur många gånger har du klarat det? Har du köpt alla DLCs och sånt också? Jag har inte kört igenom det. Alltså det är DLC-erna till detta spelet är så jäkla bra också. Alltså man har ju sagt, många har ju sagt det på nätet liksom att det som CD Projekt Red släpper som DLC är ju liksom det som andra släpper som hela spel. Och det stämmer liksom. Jag tror när jag körde igenom Heart of Stone att det tog mig så här 20-30 timmar. Och sen är det ju nästa del som heter Blood and Wine och det var ju 40-50 timmar till. Och det är så bra, alltså det känns ju lite grann att CD Projekt Red har ju lite grann petat ner BioWare från tronen när det kommer till att skriva bra stories. Kanske speciellt lite grann efter både alltså Mass Effect Andromeda. Jag tyckte faktiskt det var ett jävligt bra spel. Om man kunde komma förbi det här med awkward animationerna i början innan man patchade och alla buggarna liksom, så var det faktiskt det var ett Mass Effect-spel. Kanske inte det var inte lika bra liksom, som originaltrilogin. Men ändå känslan var där. Men Anthem tycker jag, det kändes så precis när man började snudda på storyn så var man färdig med spelet. Lite grann samma sak med Destiny faktiskt. Most of the blood from the fields.
Herbs. Picking me herbs. Work. Ja. Förstår varför. Det är rätt jävla tråkigt att spela i detta spelet utan sin häst. Destroy Monsters nästa. Den ska bli lätt ha. Ska vi se. Jag har craftat en bomb så att om du sätter på ett monsters näst. Det är bara ja. Varsågod. Får du äran och vill och prata med herbalisten. Herbalist. Yes? Listen, ever heard of a woman named Claire? Lived around here? Heard of her? A mild way to put it. Claire was a friend. The only person dear to me in all of White Orchard. Until her husband, Volker, quarrelled with the lord of the manor. He then gathered the family and moved out into the woods to start a new settlement. The lord and his retinue rode there to convince them to return. They were to be civil. No forcing, no bloodshed. But you saw. Word is Claire said something about the lord's son, Florian. Something that made the lord furious. But who knows the truth? Lots of misfortune for such a small village. 'Tis so in every village. Even the smallest. You need only ask. But let's not end on a teary note. Here, a bit of solace. Experience points 10. Oh, pengar. Är hon, vänta, är hon uppe och hoppar? Man kollar. Oj. Eller? Vi vill inte prata med varför. Hon kanske inte är riktigt frisk här. För jag får mig du kan prata med hon Tamara om, eller vad hon heter. Om det. Om det som har hänt, eller? Nej, och när hon, den andra är frisk. Faster. Det tar ju ett par dagar. Trodde det har gått ett par dagar i spelet än. Ja, så det ska vara ett par dagar. Hallå. Ska jag ut i vatten? Ja, då ska vi plocka upp lite sjögräs som luktar jätteilla. Som du ska ha som... just det. Där borta i en quest. Vi ser i hatten där. Då är det där du ska leta upp en stekpanna. Och du bara, sidequest! Experience points. Hey! Anyone home? Lost your key, man? No, not me key. Me pan. It always sat there empty, this hut. That is, till the night before the battle. A man arrived, walked right in like 'twere his own. Peering at the goings on. 'Cause next I knew, there he was, coming my way. So I grabbed me pan for protection, see? But he just asks all polite, Gran, got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I. And you must be right daft to pester folk at night with such foolery. Just staring at me pan like a magpie at a copper. Lend it to me, Gran. I'll give it back come morn. Baffled at what's he doing, frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Interesting. Then what happened? What happened then? Before dawn,
another rode up to the hut. But come on, only the first fella left. Locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him. And me pan. 'Twere old, And me pan. was sort not worth much, I suppose, but I've no other. Would you help me, dearie? Bring an old widower pan. I could never break down that door myself. And in truth, I'm afeard to go in any road. Such a stench wafting out. Methinks the other fellow. Well, but he's lying there. Never taken on a pan contract. I'm doing it for XP. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. Just in case. Hard. Ja. Gissar visserligen. Du bara... Nej, vi letar inte efter någonting först. Vi ska lota. Japp. Vi tittar en död kropp. Loot! A corpse explains the stench. Nej. Ska du slå döingen också? Gerry, the corpse puncher. He's garroted. And some old scars. Kind of soldier might have. What's that? Cracked monocle. Interesting. But when I gab to myself, they say I'm going barney. Diagrams till recipes till items. There's the frying pan. Documents, almost entirely burnt. A few pieces still legible. Found the pan, have ye? The priceless frying pan. Scrubbed clean. Looks like the mystery man didn't need the pan so much as the soot off it to make ink, write letters. Found the pan, have ye? Bara så coolt. Bara. Tänk kunna starta grillen så. Yes, I found your freaking pan. Did I hit you? Here, your frying pan. Mine? But mine were black with soot. And I could see myself in this one if I wanted. But them years are past. It was the soot the man needed. He scraped it off to make ink. Must have had an urgent letter to write. Urgently burned some other documents too. And the other fellow? Dead. Round up a few boys and bury him outside the village. Deep, so the necrophages don't dig him up. And take my advice. Don't mention this to the Nilfgaardians. Hang about! You've earned a token of thanks. Here's for the road. Hennes gamla trosor. Så som du är på väg att drinka ikväll. Nej, jag kan inte ta fler quest där jag ska hjälpa gamla kärringar. I'm going to end it all. Ingen slåss under vatten eller sånt där. Du kan faktiskt skjuta din crossbow under vatten. Jag har ingen crossbow. Om du hade haft en crossbow. Yes, I found some buckwood. Buckthorn. Buckthorn. Oh, treasure. Piece of candy. Killer whale, what the fuck? Den gör så du kan andas under vatten. Eller, inte andas under vatten, men du kan hålla andan mycket lättare. Eller mycket längre menar jag. Should talk to Vesemir. Insekter, nice. Peter tycker lätt vi ska plocka upp det på rean sen när den kommer. Ja, lätt. Det här var ju skitbra. Så att man ska spela längre. Din save ligger kvar.
Hur i... Ja, Så du menar att du tar hästen när du är 82 steg ifrån? Ja, men tar jag hästen så är det bara 50 steg. Kings do the fighting. Kolla ditt inventory om du har plockat upp någonting. Något vapen? Någon armor. Ja, jag fick någonting. Ja, du har ett gult vapen. And that means? Att det är magic. Se, +5 i... -2 i vad? Det betyder att vapnet är skadat. Du ser det har 75 i dexterity. När vapnen blir mer skadade så gör de mindre i skada. Man kan reparera det? Ja. Och så kolla Guild of Steel Sword. Det är inte bättre. Det är något bättre. Ja, okej. Och den... oj, +23 i armor. Oj. Yes, please. Sjukt ful och... Ja, jag börjar likna en Link mer och mer. Lank. Lonk. Ja, lonk. Men du har ju en del grejer nu du kan sälja. Ja, precis. Det kan väl göra in. Good lad, Master. Yes, this boy. Will he venture out to inspect his grain anytime soon? What for? Elson. Something else you'll be needing. Snowman. No, I don't. Got anything interesting under the counter? Depends what you're after. Have a look. Mhm. Här är quest items då. Där är det en sån. Jag tror du bara kan sälja dem till blacksmiths. Det måste vara rätt typ av vändor också. You gotta be kidding me. Farewell. Witchers. I'm Batman. Ja, precis. Yes? What is it, Wolf? Got good news and bad news. Good news first. Captain of the Nilfgaardian garrison Om du knows inte förstår where det så borde de få And the mig bad's skola that we för have to kill the griffin for him. What else could you want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves. Only end up making matters worse. Oh ja. Got the buckthorn. Det är Wesley som har tränat Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredegor, hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. I'm ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. Jag känner på mig att jag skulle... Den gör så att du gör mer skada. Mot griffingen så ska du använda signen som blåser vind. Ard eller vad den heter. För griffinen flyger ju. Och tar du den med den så trillar griffinen ner i marken. Jaha, okej. Och då kan du gå fram och... Jag tror Vesemir ger dig... ger dig crossbow där borta.
Och du ser ju, du har ju två saker där. Du har ju din swallow och köttet. Du skiftar mellan dem genom att hålla in uppåt-knappen. Och när du då trycker uppåt så aktiverar du den du har där. Så nu åter lite kött. Så ser du att det fyller på din vitality. Yes, let's go and kill that SOB. Spara in. Save the game. Något mer, sorry. Så jag inte spara över dina saves. Alltså det gör inget, kommer jag börja spela detta igen så kommer jag ju spela om det från början. Sist så spelade jag om det bara för att jag skulle använda... Första gången jag spelade så valde jag Triss som love interest. Jaha, du bytte? Ja, andra gången spelade jag som Jennifer bara för att se hur det liksom påverkar. Och andra gången jag spelade igenom hela också så körde jag igenom alla DLCs. Och de är så bra DLCs. Alltså man bara... Jag hörde väl nämna det. Waves of grain. Charming place. Perfect for an ambush. I know how to choose them. Det brukar ju vara så när man kör på Game of the Year att det brukar inkludera någon DLC eller någonting. Alla DLCs brukar vara. Let's start. Wind's good. Bait scent will spread quickly. Så står det att alla DLCs ingår så är det ju, då är det ju set for life liksom. Då har du ju typ 100 plus timmar av awesomeness. Precis, för de har precis släppt Game of the Year Edition på Nera Automata. Och då gör jag ju DLC där. Men DLC bygger inte mer story i det precis, utan du får en ny game mode som så du kan fighta en arena. Nilfgaard's crossed the Pontar on the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter, men jag var klar att jag ska spela Horizon Zero Dawn igen. You'll come this year? Där har vi ett DLC som jag måste testa. Ja just det, du har inte spelat det. Frozen Wilds. Nej. Alltså det är ju så bra. Horizon är ju... Fan vad det är bra. DLC är ju Amazing Worlds. It's closed. Let's go give it a warm welcome. Wait. Ja men det är ju DLC:arna. Heart of Stone och Blood and Wine. Det är de två stora story-DLC:arna. Och sen är det ju en massa små DLC som är små story missions liksom. 248 spänn. Fan värt, köp det. What the hell? Gary, you broke the game. I was too awesome. Jag bara att jag sparade i alla fall. Ja, det bara starta om. Sambi var väl fail. Jag kan inte hjälpa att jag är så awesome. Ja, Gary är så pinsam ibland. Du? Gary är så dålig att han får PS4-spel och kraschar. Jag är så grym att jag får PS4. Du tänker bara, nej men alltså du är för bra för det här spelet. Nu stänger jag av mig själv. Fan det är synd att jag inte har någon GIF för fails. Men man kan ju ställa sig själv frågan. Hur lyckades Gary få spela till krascha? Jo, kanske magic. För jag tror att Gary var lite drunk. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore. The sorcerer's He'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Känns som jag köpte en stream deck för typ 1000 spänn bara för att kunna ha giffar liksom så. Men den kan väl göra mer än så, alltså du kan ju byta scenes och sånt. Okay. Men alla vet ju att vi kommer att använda den till giffar. It's closed. Let's go give it a warm welcome. Wait.
Witcher with a crossbow? We breaking with tradition? Stop talking. Got a griffin to kill. Witcher 3 och Dark Souls 3. Oj, men är det verkligen med DLC-erna? Watch out! Ja, telekinetic med den. Ja. It's about to dive! När den divar dig så kan du med din sign. Så bara... Och det skadar inte att puffa den med signen när han är på marken också. Och då tappar den sin stance. Oj. Lost your nerve? Du har ju stronger attacks på triangle också. Du borde nog dricka en swallow. Men då är det mer värt att du köper Game of Year Edition för 248. För du vill ha DLC-erna. Gå in i din minne. Se om du har några... nej, du har inte för att reparera ditt vapen. Så du får... du kan dricka lite vatten och äta lite rått kött nu när du jagar den. Så ditt liv går upp. Ska jag jaga den? Vad sa du? Ska man jaga den? Ja. Det sa ju farbror Vesemir. Don't let it get away! 7 tittare. Välkomna. Välkomna! Ja men, skojar med mig. Well done. Så får du... Du kan skjuta den med crossbow också. Jag tror det är R1. What? Lost your nerve? Jag måste ställa bort också. Okej. Såja. Jag så Peter. Jag ska falla bort till Hemköp och köpa lite cola och kanske lite chips. Wait for it. Kan du springa fram här? Jesus fucking Christ. Uff. Det är alltid in i nick of, liksom så lite liv har jag alltid eller någonting.
Men den är faktiskt 2 i början. Not bad. Not bad. Yes, that was awful. Though you could stand to improve some things. For example? Upward vertical strike. It's too obvious. But more on that later. Take the griffin's head to the black ones. I'll ready our Du ser horses. ditt ansikte nu. Meet me at the Det är inn. bara för att du har druckit mycket swallow. För de är giftiga egentligen. Du ser där på dödsskallen så ser du att du har grönt ut i hälften. Jaha, jag kan inte dricka för mycket. Nej, för då börjar du tappa liv. Ah. Du tål bara en viss toxicity. Ah, okej. Tikal. Hur du har provat på en bästa sångkniv? En väl slipad. Ja, verkligen. Men nu behöver du hitta en blacksmith sen. Och, Jag kan väl kanske ta... fast travel. Ja, kartan är ju inte liten. Ja. Jesus Christ. Ska vi se vad ska jag någonstans upp dit. Och därför har du en blacksmith också. Så där kan du dels reparera dina grejer men sälja lite skit också. Ja, precis. Barbarians. Shut up. Avart! What the hell is this? Right. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. I didn't know. So, a fool. Damn it, you never learn. Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. No, no! By the gods, no! What? Oh, jag måste. Guess you've dropped your good uncle act. It was no act. I extended a hand to these people. They spat on it. Could it be because it held the sword that killed their loved ones? A moralist. And what would you do in my stead? Wouldn't ever be in your stead. Tell me why you've come. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Tit for tat. Halt! We are not done. It's yours, this gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. I'll take that coin, please. Because you're a douchebag. Så blacksmithen ska ut för det. Password. Don't know any. So, out for a little walkie, eh? Counting the Emperor's swords to lull you to sleep? Well, in the army, we've a place for nosy ramblers. The scaffold. And thick-skulled quartermasters? They got a place. Ja, därför är den så ådrig då. You're Att han- clearly okej. skilled at banter. And haggling? You got a knack for that as well? Craft something. Like you to craft something for me. Och då kan du ju precis repair. Repair. Och då är det ju repair equipped. Ja, okej. 167 spänn. Ja.
så. Och så kan du ju gå till shop och så bara sälja all skit. Dismantle. Ja, det är bra Gary. Nu landar du mitt i en tutorial igen. Goddammit. Shoppen där va? Bara klicka som en jävla galning. Ja. Sälja allt du behöver. Frågan är detta equipped? Nej. Eller det som är equipped kan jag inte sälja. Nej, precis. Men du har inte fått några nya silvervapen. Så det är bara att sälja. Okay. Så säger de också. Ja, du kan spara dem. Alla lesser runestones kan du sälja. De ger så lite effekt så att... Du kan ju se om du går till crafting så bläddrar du ner till silver sword. Ja, du har den. Ja, okej. Ja, då. Yes. Börjar du jobba halv 10 eller kan du sticka halv 10? A spy after all. Or one to stir trouble. Neither. Just curious. Right. Well, tell anyone who cares we will win this war, because Radovid is mad, as everyone knows, and we've an extraordinarily well-drilled and well-supplied army. Incidentally, did you wish to buy something? Nope. Already. So long. Bye. Echo ain't dead at the game. Du kan se där att det är både en sån wheatstone och en workbench. På workbenchen kan du förbättra din armor. Till vänster. Det bordet där. Borde ha eller det kanske är på bänken bakom honom. Borde vara med det målet. Nej, du kanske inte kan göra det från senare i spelet. Nej, precis. Vad är min? What rollers will never Tillbaka believe dit då. Till gooseberries. Jag tror att han tog någon som var... Ja, då var ju något mer än 15 nu va? Jaha! Det jobbiga är om man ska få alla achievements i det här spelet också, eller alla trophies. Ja. Så måste man spela en jävla massa Gwent. Jag har aldrig pallat att spela massa Gwent i detta spelet. Jag tror jag testat det någon gång, alltså inte i detta spelet utan själva standalone. Det var ingenting för mig. Det jobbiga är att det är rätt många quests, eller så här, sidequests och sånt som kräver att du spelar Gwent. Och det jobbiga är att för att få en bra Gwent-lek så måste du spela Gwent. Så det blir liksom Gwent. Alltså du kan ju spela igenom hela spelet utan att spela Gwent liksom. Ja, vänta nu. Kan du gå igenom hela Gwent-spelet utan att spela Gwent? Ja, du kan... Ja. God morgon. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. I don't know. Who are they? Patriots. Drinking their 7th round for Temeria. Fists starting to itch. Don't see any Nilfgaardians. They'll find another foe. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. Nah. I don't think so. What happened to the lilies? Took them down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours.
they'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog, said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Ja. Leave me be! Bar fight. Recognize bar this fight. medallion. You know what it means. Back off. You all right? They say witches steal Bara så du youngins. vet att mördar du dem så blir hon What the Emperor promised you, inte freaks. jättetacksam. You're on land, like he did the others once. Get out. We ain't going nowhere. And neither are you. They won't back down now. Do I have a choice? I can see that. Nej. Jaha. Och man tänker ju att hon ska vara tacksam, men nog. Jag har inget val. Kan jag fista med det? Jag det bara. Kanske inte hade behövt att hugga huvudet av honom, men ja. It's all right. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. So much for Det går not bra, getting Patrick. involved. Come on, Vi kommer let's snart go. runda av för ikväll dock. Fan vad sorgligt. Jäkligt bra story i spelet. Ja, men det är så här, alla så här små grejer också. Det är liksom så här. That brawl, we didn't start it. Oh crap. Excuses, excuses. You've not changed a bit. Yen? How? I received a report about a The witcher bishop. who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's... good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. Grejen är ju att i Witcher 1 Spent the last 6 months in the saddle. tänkte jag berätta lite story utan att... Jaha, förlåt. Sadly, we cannot. Someone awaits you, Geralt. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys. Or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. I didn't, though I could have. Okay, yes. I Witcher 1. Så där är ju någonting som kallas för The Wild Hunt. Och vad som hände var att i ettan så Geralt, jag tror det var så att Geralt och Yennefer var ju en grej i Witcher 1. Eller tidigare, det var något sånt, men jag tror Geralt valde att ta Jennifers plats i The Wild Hunt i utbyte med att de släppte henne. Ja. Vad är The Wild Hunt? Eller får man reda på det här? Du får reda på det här.
Ja, du kommer få veta mer om Wildlands sen. De är inte jättesnälla. Patrik rättar mig. I Bishop 1 så vandrar man runt och är full i de polska landskapen. Ja just det, jag har spelat det. Ja, men med tanke på hans combat i Witcher 1 så är det nästan som han är full hela tiden. Men vad som händer är att han tappar minnet. Så i Witcher 2 då så är han tillsammans med Triss. Jaha, för han kommer inte ihåg Jennifer. Men under resan i Witcher 2 så får han tillbaka sitt minne. Och då kommer han ju ihåg liksom att men han var ju med Jennifer. Men nu är han ju med Triss. Men i alla vilket fall så i Witcher 3 så börjar du med att du inte är tillsammans med någon av dem. Men du kan välja. Ja. Så jag har inte träffat Triss än, så jag vet inte. Okej. Fine. Guess I'm willing to hear him out. Så där är en hel story i Witcher som har hänt innan liksom, som kan vara värt att veta. Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation. Patrik serverar combaten i Witcher 1 ganska bra. Combaten känns som om svärdet har motvikt som ger åt andra hållet hela tiden. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. Ja, men det var en jävligt bra beskrivning. Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Ja, jag har förhoppningsvis hon får hoppas att de gör en remake med samma motor så det är därför. Eller hon är ännu bättre. Samma motor som är i Cyberpunk 2077. Är det samma typ av spel? Alltså, inte samma, äventyr. Ja. Action. Men gameplay är inte lika flytande som i detta kan man väl säga. Storyn är väldigt bra dock. Men gameplay not so much. Ja, just det kommer ju en serie på Netflix. Ja, det vet du. Men han, precis som du säger Patrik, med han som spelar eller spelade Superman. Han ska inte axla rollen. Det ska väl inte Ben Affleck heller. Ja, det är lite Lord of the Rings. Oh, I so want to be a wizard. Sorceress. No, I'm a wizard, Harry. We shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. Save game. Ben Hakan Affleck tröttnade på kritiken av Batman vs Superman. His bard's tale begins near White Orchard. My dear friend det är det Geralt att Rivia seeking his lover of yore. det var någon som tyckte summerade jävligt bra det att Ben Affleck var ingen bra Batman men han var en jävligt bra Bruce Wayne. Och det är lite så jag känner också att han var jävligt bra som Bruce Wayne. Batman, ja. Jag gillar den här lite äldre Batman liksom. Där han har redan slåss mot Jokern och gjort allt det där. Och det är liksom... Har det sparats för du? Jag måste sticka. Jag tror du har aldrig sett det. Ja. Jag vill inte missa det här. Nej, Geralt är ju naken. Varför? Jaha, okej. Vi måste se Geralt naken. Är det så varje kapitel med att han sitter och badar naken? Vänta. Geralt naken, vad säger vi om det? Yes! It must suffice. Thinkemere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. Douchebags. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair.
Cutwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. Typ. Ja, vi kommer att runda av här. Så tack ni som har varit med och kollat. Tack så jättemycket. Det var jätteschysst. Vi ses för snart om någon vecka igen. Ja, nu har jag allting uppsatt så nu blir det lätt att streama igen. Thank you very much. Tack för ikväll. Ha det bra. Hej då. Hej då.